Säsongen är nästan slut. Det är finalerna, Europacup-finalerna i Narvik som återstår. Hur kände du inför det? Nej, men jag är superpeppad på att komma dit. Vi var ju där på junior-VM 2020 tror jag. Och så efter ett ställe att tävla på. Och ja, nej, det ska bli kul. Du har säkrat vinsten i Europacupen på storslalomsidan. Vad innebär det för dig? Nej, men det känns helt sjukt. Alltså så himla roligt. Och det, alltså, jag räknade inte eller någonting innan Gällivare och inte... Det hade varit kul att vara topp tre kände jag. Och det visste jag att jag var nära med. Alltså hade inte liksom suttit och kollat. Så att det var väldigt, väldigt kul. På slalomsidan så har vi också två svenska tjejer som gör det väldigt, väldigt bra. Och ligger etta och tre just nu då. Det är Moa Boström-Müssner som ligger först. Och så är det Cornelia Ölund som ligger på tredje plats. Vad har du sett hos dem tror du som gör att de är där uppe just nu? Nej, men alltså alla i Europacup-laget tycker jag faktiskt åker galet snabbt. Och de har ju lyckats vara nere väldigt bra på race och gjort otroligt starka säsonger båda två. Så att jag tror verkligen att de två kommer vara där uppe i slutändan också. Och hatten av till dem. Det är ju långt kvar till nästa säsong, men vad tänker du är dina målsättningar där? Nej, men att ta sig in topp 30 på startlist nästa år och liksom börja bygga och jobba uppåt är väl målet.